Du har data från två olika enkäter. Här är en enkätresultat från 2023 och här är enkätresultat från 2024 till exempel. Och nu vill du skapa tabeller och figurer där de här resultaten presenteras tillsammans. Jag ska visa hur du gör och dessutom ska jag visa hur du kan exportera de här tabellerna och figurerna och stoppa in dem i ditt ordbehandlingsprogram, Word till exempel. Steg 1. Skapa en ny tom Excel-fil. Och det är dags att fylla den med data. Min tanke är nu att i den här nya filen så ska jag börja med min första enkätfråga. Och inledningsvis så vill jag skapa en ny tabell med data från bägge enkäterna. Därför så väljer jag en fråga här i enkäten från 2023. Jag tar den här frågan om lönen och kopierar den. Och så klistrar jag in den här i det tomma bladet. Så där ja. Och det här är alltså procentsiffror. Så vi kan se att över 40% har kryssat avgörande. Nu går jag till enkäten från 2024 och så kopierar jag frågan där. Och så klistrar jag in den på samma ställe här. Och nu följer någonting viktigt. Jag måste kontrollera att det är samma fråga och att svarsalternativen är identiska. När jag har gjort det, då tar jag resultaten från den här enkäten från 2024, kopierar och så klistrar jag in det bredvid de gamla resultaten. Så vi kan skriva här 2023 och 2024. Därefter kan jag markera, högerklicka och välja ta bort. Så, nu har vi en renodlad tabell med data från 2023 och 2024. Och i det här fallet så är det procentsiffror, men det kunde naturligtvis vara antal eller frekvenser eller någon annan typ av data. Nu ska vi skapa figuren. Vi markerar tabellen. Därefter klickar vi på fliken Infoga. Välj rekommenderade diagram. Och välj ett som du tycker passar. Jag väljer det här alternativet. Nu är det dags att snygga till figuren lite grann. Så jag börjar med att markera genom att klicka en gång på figuren. Därefter så klickar jag på fliken Diagramdesign. Här klickar jag på Lägg till diagramelement. Och lägg till axelrubrik, lodrät. Klicka på axelrubriken och skriv dit procent, om det nu är det. Som sagt, det kunde lika gärna vara antal, men i just det här fallet så är det procentsiffror. Nu ska vi fokusera på staplarna. Vi högerklickar på en av staplarna. Och väljer Lägg till dataetiketter. Och vi gör det naturligtvis för bägge staplarna. Ser du de där horisontella bakgrundslinjerna? De är onödiga. Klicka en gång på dem. Så där ja. Och sen trycker du på sudda-knappen på tangentbordet så att du raderar de där horisontella linjerna. Det kan hända att din chef eller motsvarande vill att linjerna ska finnas kvar, men personligen tycker jag att de är helt onödiga och vi kan ta bort dem. Eftersom siffrorna står här ovanför staplarna. En annan sak som jag tycker är onödig är det här, ni ser längst upp här så står det diagramrubrik. Klicka en gång på det och så suddar du bort det med radera-knappen på tangentbordet. Vi kan ta bort det där eftersom att vi senare i ordbehandlingsprogrammet kommer att lägga till en klatschig figurtext som förklarar allt för läsaren. Klicka och dra upp de här siffrorna 2023 och 2024. Vi ska också dra in den där axelrubriken. Kom ihåg, det här är mitt sätt att göra figurerna snyggare. Jag vet att det finns andra uppfattningar där ute, men nu får du i alla fall en inblick i hur jag tänker.
Klicka en gång mitt i figuren för att markera den här mittersta delen. Och sen ska du expandera den mittersta delen så att den fyller hela tomrummet. Ja, jag tycker redan att det börjar bli snyggare. Nu ska vi ta bort den här ramen som är runt figuren. Den är också helt onödig tycker jag. Börja med att klicka en gång på ramen för att markera den. Därefter klickar du på fliken format, kontur och välj alternativet ingen kontur. Perfekt. Nu vill jag att du ska dubbelklicka på en av staplarna. Välj färghinken. Alternativet fyllning. Och markera mönsterfyllning. Växla till svart färg och välj ett lämpligt mönster. Markera den andra stapeln. Välj alternativet mönsterfyllning. Och välj ett lämpligt mönster. Mycket bra. Siffrorna längst till vänster, de är också onödiga. Markera dem. Och radera dem med sudda-knappen på tangentbordet. Du kan också klicka och expandera den där mittersta delen så att figuren fyller hela området. Strålande! Vi kan justera den så att den blir lite snyggare här också. Sådär ja. Nu är det dags att klistra in den här i våran rapport. Så markera figuren genom att klicka på ramen. Högerklicka och välj kopiera. Starta ditt favoritordbehandlingsprogram. Och klistra in figuren. Vi lägger till en figurtext och i vårt exempel så skriver jag följande. Direkt under figuren så skriver jag en sammanfattande text. Om du vill så kan du också minska storleken på figurtexten. Och kanske också kursivera den. På så vis så hjälper du läsarna att snabbare förstå rapportens olika delar. Testa också att klicka och dra om du vill göra figuren lite snyggare. Lycka till nu med att författa dina rapporter och uppsatser.